Påskdagens evangelium läser vi ur Matteus, det sista kapitlet. Efter sabbatten i gryningen den första veckodagen kom Maria från Magdala och den andra Maria för att se på graven. Då blev det ett kraftigt jordskalv, ty Herrens ängel steg ner från himlen och kom och rullade undan stenen och satte sig på den. Hans utseende var som blixten och hans kläder vita som snö. Vakterna skakade av skräck för honom och blev liggade som döda. Men ängeln sade till kvinnorna, var inte rädda. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått så som han sade. Kom och se var han låg. Skynda er sedan till hans lärjungar och säg till dem, han har uppstått från de döda och nu går han före er till Galileen. Där ska ni få se honom. Nu har jag sagt er detta. De lämnade genast graven och fyllda av bävan och glädje sprang de för att berätta det för hans lärjungar. Kristus är uppstånden. På påskdagen hörs det här ropet överallt i kristendomen. I synnerhet i den ortodoxa världen känner alla till det här ropet. Kristus är uppstånden, sannerligen uppstånden. Christos voskres, vaistino voskres, och så vidare. Det var rörande att läsa vad den nyligen avlidna ryska oppositionspolitikern Alexej Navalny skrev till sin vän från fängelset för några år sedan. Det var påsk. Hurra, Kristus är uppstånden. Livet och kärleken har övervunnit. På det traditionella sättet önskar jag er alla den bästa högtiden. För troende, sådana som jag. För skeptiker, sådana som jag var för. Och för stridande ateister, sådana som jag också har varit. Jag kramar och älskar alla. Just därför att Kristus är uppstånden kan det hända så stora saker. Det är inte det stora om någon stänger sina politiska fiender i fängelse. Det är inte heller det stora om någon övervinner kampen om makten, vare sig i politiken, i kyrkopolitiken eller i kriget. Det stora är att den som inte trodde kommer till tron. Att den hopplösa finner hoppet, fast hans situation inte förändras. Det stora, ja det himmelska är att den som hatade sina motståndare på bättre eller sämre grund börjar däremot älska. Det är något som bevittnar för världen att Kristus Jesus lever. Att den gudomliga förlåtande kärleken har stigit ner på jorden, levt människolivet, vunnit alla mörka makter på korset och härskar nu över sina egna i sitt rike som är nådens och förlåtelsens rike. Vi får se något av detta vid Jesus grav i gryningen den första veckodagen. Varför kom de här kvinnorna till graven? Allt var ju förlorat. Vem vill synas i den grupp som hade haft fel? Men de här tappra kvinnorna kunde inte glömma bort det goda som deras mästare hade gjort för dem. Och liksom det inte hade varit tillräckligt tungt blev det ännu ett kraftigt jordskalv. Det synes som om till och med naturens krafter var mot dem i den dystra stund, på den dystra stunden. Ibland måste jag tänka på det samma sättet på någon människa, kanske även på en kristen. Varför kommer ett slag på ett slag? Är det här redan lite för mycket för en människa? Du har kanske hört att natten är som mörkast just före gryningen. Hopplösheten hos kvinnorna vid graven var visst som störst just innan de började tro.
Så brukar det vara med oss alla. Du vet det, du som har suttit hos en älskad människa i hennes sista stund. Det ser ut som om döden tog seger över oss. Men ett kort ögonblick senare börjar hon leva och jubla för evigt. Varje kristen lever så att säga sin personliga långfredag, stilla lördag och stora påsk. Men vi är inte ännu där. Och därför får vi nu höra vad den himmelske predikanten har att säga till kvinnorna och till oss alla. Vi behöver nämligen det. Var inte rädda, säger han. Jag vet att ni söker efter Jesus som blev korsfäst. Den grekiska originaltexten betonar mephobeiste hymeis. Och den finska översättningen försöker följa den här betoningen. Älkää te pelätkö, alltså var ni inte rädda. Det är som om ängeln hade sagt, det finns nog goda orsaker att vara rädd. Det finns människor som faktiskt måste vara rädda. Men det finns ändå ett undantag, ett härligt undantag. Ni som söker efter Jesus, ni har inget skäl att vara rädda för. Hör nu, kära systern, kära brodern, det gäller också oss. Och det gäller också den här tiden. Utan Jesus Kristus måste vi vara rädda. Vi lever i världen full med faror. Om vi får leva blir vi gamla och också sjuka. Allvarligt sjuka. Och vi alla måste dö. Därtill kommer också alla de speciella hoten som just vi har i vårt liv. Nog har vi mycket att vara rädda för. Men det fruktansvärda är emellertid inte det som kan hända i den här världen eller i det här livet. Bibeln säger, Jesus säger, att det kommer en dag, en stor dag, då vi alla ska göra räkenskap framför den stora majesteten. Vi har fått livet som en gåva för att kunna hjälpa de andra att leva till Guds ära. Men så ofta har jag levt bara för mig själv. Tänkt först och främst på mig själv. Vad har vi då att säga framför den stora vita tronen? Hur kan vi försvara oss? Ängeln svarar på den här frågan. Han ser inte bara att kvinnorna sökte efter någon slags Jesus. Han preciserar hurdan är den Jesus som de söker efter. Jesus som blev korsfäst. Och igen säger vi, den som söker efter den korsfäste Jesus har ingen nöd. Paulus skriver till församlingen i Korint. Jag hade nämligen bestämt mig för att inte veta av något annat hos er än Jesus Kristus och honom som korsfäst. Och han undrar sig hur de kristna i Galatien hade blivit vilseledda så lätt, fast ni fick ju Jesus Kristus målad för era ögon som korsfäst. Alltså, aposteln i det nya testamentet har precis det samma temat i sin predikan som den himmelske predikanten vid Jesu grav. Och därför säger jag igen, den som söker efter den korsfäste Jesus behöver inte vara rädd. Varken i livet eller i döden. Det gäller dig och mig. Varför läser du Bibeln? Varför går du i kyrkan? Eller lyssnar nu på predikan? Det kan finnas flera orsaker, men ingen är så viktig än det här. Du söker efter Jesus som blev korsfäst.
men ängeln säger också något annat. Skynda er till hans lärjungar och säg till dem, han har uppstått från de döda och nu går han före er till Galileen, där ska ni få se honom. Han har uppstått från de döda. Den här Jesus som blev korsfäst. Det betyder att han lever idag. Han är levande frälsare som möter människor också idag. Maria från Magdala och den andra Maria hade som uppdrag att säga det här till hans lärjungar så att de skulle gå till Galileen för att se Jesus där. Varför? Därför att Jesus tänkte inte bara på de här kvinnorna eller på sina första lärjungar. Han tänkte på alla människor på jorden, alla som har blivit friköpta på korset, alla för vilka han hade lidit. Han tänkte på Alexej Navalny som måste dö under osäkra omständigheter i det sibiriska fängelset. Han tänkte på de flyktingar med vilka jag arbetar här i Tyskland och som har mött den levande Jesus på så märkliga sätt. Och Jesus Kristus tänkte på dig som lyssnar just nu på predikan. Varför tänkte han på oss? Därför att Gud så älskade världen. Därför att Gud så älskade världen. Att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Därför att du som har blivit friköpt på korset och döpt till kristen skulle tro strax att alla dina synder är förlåtna, att du är Guds älskade barn som är på vägen till himlen. Kära vän, därför firar vi påsk igen. Utan Jesus skulle vi inte ha något hopp. Men med Jesus har vi säkert våra bästa dagar ännu framför oss. Låt oss nu be. Himmelske Fader, Kristus har uppstått från de döda. Med sin död besegrade han döden och gav liv åt dem som är i graven. Du har med dopets band förenat oss med honom för att han med sin starka hand ska bevara oss i livet och i döden. Låt oss som idag gläder oss över hans uppståndelse också varje dag lita på hans hjälp. Det ber vi om i hans namn. Amen. Vår Herres Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och det helige Andes delaktighet vare med dig nu och evigt. Amen.